Eller är det där några helt andra boysar? Det är inte vara något tattered sales i. Fucking tucker lords. Okej, okay, vad är det vid kanonerna? Jag drar ett varningsskott på dem. Oh, nice. Fast. Hey, du träffar kampen! Det där var ju... What the fuck? Det där var varningsskott deluxe alltså. Hack! Hur gör du med sin vägning här?